känner. Ja, tjena bloggen, det var länge sedan. Nu sitter jag här på Espresso House då. Väldigt fint väder, klockan kanske 21.00. Nej, jag vet inte. Nej, vad är klockan? Det, jag vet inte, den är typ 8 kanske. Ja, men det är typ samma sak. Men nu är det så att jag och Elisa har gjort en challenge. Som ni kan se så har vi såna här på armen. Och vi ska ha kvar dem så länge som möjligt. Den som vinner, vad får den då? Ja, antingen så vinner, den som vinner den får någonting. Eller så den som förlorar på ett straff. Mm. Men det kommer vi på senare. Ja. Så att, ja, men hej så länge. Så, tjena vloggen igen. Det är jag. Nu har vi kommit på den här challengen. Den här efterlängtade challengen som ni alla är så intresserade av. Nu är det så att vi ska gå upp klockan 4. Helt utan kläder förutom badbyxor och skor. Och sen ska vi springa 500 meter. Det är ju såklart den som förlorar som får göra det. Ja, exakt. Det kommer antagligen bli Umeå eftersom att... Ja, vi kommer ju så... Det är ingen som vill förlora, så det är ingen som kommer få göra det i Stockholm. Ja, exakt. Det här var en lärorik uppgift. Det gick dåligt i början. Men på grund av dålig kommunikation, dåliga uppgifter, eller dåligt ut... Ja, men det var missförstånd och bristande engagemang. Men det löste sig. Och det gick bättre mot slutet. Nej. Okej, nu kör vi. Jag dricker inte te än. Oh, satan, vad kallt. Oh, shit, vad kallt det. Shit. Oh, det är minusgrader. Vad gör jag? Så. Hoppas inte att någon ser mig. Hur byter jag håll på kameran? Vad fan? Vad händer? Oh, jag ser ni mig? Det är så jävla kallt. Åh, fy fan vad kallt det är. Åh, det är bara ruscha. Nu är jag här vid vattentornet. Ser ni mig? Jag ser ingen aning om ni ser mig. Nu springer jag tillbaka. Fy fan. Alltså, jag fryser så jävla hårt. Åh, jävla igen. Surr. Ja, jag spelar för Team Liquid, Surgical Soul. Jag är jävligt rädd att någon ska se mig. Yes! 3 minuter. Jag bor här och... Åh, fy fan.